scratching och sånt helt förgäves. Så jag tänkte, nu ska jag äta godis och bara deppa och spela Sims. Men det kan jag ju inte göra. Jag ger inte upp. Så jag testar den här lilla micken. Om den fångar upp ljud så får jag ta nya tag imorgon och se om jag kan lösa det med stora mick. Jag har haft en lite jobbig upplevelse under dagen, så kanske vi kan slappna av tillsammans. Så får vi hoppas att ljudet blir bra i den här videon. Men det börjar bli mörkt. Jag sitter bara med kvällsljuset och solen går snart ner. Så jag tror inte att du kommer se mig snart, och då kommer det bli bara ljud. Men det kanske blir någonting som du kan somna. Ska vi slappna av tillsammans? Kanske borsta lite. Borsta.
Thank you.
testar massa olika ljud. Och bara... ja, slappnar av. Jag har jobbat min första vecka efter semestern. Nu är det mörkt. Det är jättemörkt, kan du se mig? Ja. Jag har ingen lampa tänd. Jag vet inte, jag börjar bli så här. Förvånad att det börjar bli mörkt på kvällarna. Men det är slutet av augusti snart. Eller snart. Ja. Men i alla fall. Jag försökte göra en video med massa. Testa massa olika ljud. Och jag var så nöjd. Men jag ska försöka göra om ljuden. Sen jag får mikrofonen. Kanske kan jag låna min systers mikrofon och se om det är någonting med mobilen eller om det är någonting med min mikrofon. För jag fattar verkligen inte. Det här är så här cleaning wipes från Rituals. Våtservetter typ. Men för att tvätta av smink. Så skönt den här. Nu ska vi se om jag kan sätta fast micken i mitt lilla halsband. Jag har en bergskristall. Jag köpte på semestern. Som visslar.
Tjata om min misslyckade film, men ljuset blev så bra i den solen.